Ja, kära vänner. Det är ju helt otroligt, det får jag ju säga. Det här året kommer att bli vad man kan kalla för hyfsat speciellt. Mm. Drakens år. Mm. Uh. Kineser. Gamla sagor, mytologi, informationshantering, korstabellering, sammanhang har med saken att göra. Det är speciellt. Det är mer speciellt än vad det har varit någonsin tidigare under människans förhållande beroende på att informationsrörligheten är annorlunda. Och nu är manegen krattad. Mm. Det kommer fram massor med saker. Och eh, för eget vidkommande så, håller jag på att säga, så fyller jag år idag. Det känns ju inte direkt som jag behöver säga det, men det verkar vara många som på tycker att det ändå har en betydelse och det är naturligtvis glädjande. Det är, så är det. Och, och, men det blir lite svårt det här med eh, ja, kontinuiteten kontinuitet. Men det funkar ändå bra ändå. Så, så jag ska absolut inte säga något. Det är jättefint alltså. Tack så mycket alla ni för alla gratulationer. Det är ju rätt många. Alltså, jag, kommer, jag kommer skriva ett tack till alla sen. Så Jag tror att det är enklast så än att Ja, annars är jag inte med så mycket annat tror jag. Sådär. Men helt fantastiskt och se, alltså. Ni är otroliga. Och det här är alltså jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Mm. Baserat på den amerikanska operation De där sakerna har jag sagt så många gånger. Så... Men jag tror jag måste säga dem ibland i alla fall. Det är ju så. Och, och sen kan man ju tycka då liksom att det här går in sen då så vill man ju gärna säga vad var jag sa och sådana grejer. Men det kanske är lite för mätet att hålla på på det viset nu. Jag tror det. Att, att man behöver inte liksom, någonstans kan vi ju så att säga, göra som vi har också gjort nu i det här, att vi så att säga, anser att den här frågan är en fråga och intellektuellt utagerad och då låter vi den därmed bero. Va? så måste folk själva få ta sig fram till det här. Mm. Ja, det kommer naturligtvis äh, olika saker. Reaktorfyller på Forsmark värre än befarat till exempel. Det är ju speciellt alltså. Ja. Speciellt mycket speciellt kanske till och med. Mm. Det kommer att bli dramatik. Det måste bli dramatik. Människor måste engageras känslomässigt. Det är viktigt. Det. det är nödvändigt. Det är ovillkorligt nödvändigt till och med. Vi skriver den 3 eh, januari 2024. Ja. Drakens år. Mm. I mitt fall det är dessutom. Mm. Det är speciellt. Mm. Och, och på anmaning av herr Voltaire, det, det är ett namn som tarvar efternamn. Efter ja, ställ inte in München idag. Nej, det gör jag alltså inte. Och, och det är ju naturligtvis fantastiskt att se allt det här. Nu. Och, och jag tror ni själva kan känna en liten trygghet i det här och det är alltså dags nu alltså för årets första mys. Och det är alltså onsdag och det är dags för ett onsdags. Ja. Det där är lite speciellt. Mm. Ljud och Verbal ljud, då finns det en bok som heter. Mm. Populär bok inom underrättelsetjänst till exempel. Inte minst kriminalunderrättelsetjänsten, den svenska polisiära. Var en gång till på 90-talet var den väldigt populär hos ja. mm. Kan det en tanke bakom det jag tror jag. Ja, det vet man ju inte riktigt faktiskt. Faktiskt, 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 ja... Mm. Och så kommer det en massa information i flödena. ja Sen när det gäller de här äh, Epstein-grejerna så det känns som att... Så, vi sa ju det från början angående det här med pizzagate alltså. Ja. Rika pianistfällor skulle man kunna säga. Man ska akta sig nu alltså för att springa med sånt som man inte så att säga, kan backa upp i sak. Då får man skriva och uttrycka sig på så sätt. Så att man bibehåller trovärdigheten. vad det här kommer att handla om att skjuta pianister i ganska stor utsträckning nu i början och sen fallande skala efterhand som det visar sig möjligtvis stämma. Men det som inte stämmer kommer inte visa sig stämma och det ska man komma ihåg nu alltså. Mm, det är lätt att skjuta sig själv i sankt nu nämligen, i det här. Ett sådant exempel kan ju vara då till exempel det här med larmet om stulna barn från Chile. Mm. Och, och det är ju naturligtvis så att det, den situationen äger sin verkliga grund i en eller annan omfattning. Men frågan är alltså, är Kristersson där nere eller inte? Det vet ju inte vi riktigt. Det är väldigt svårt att veta, för skulle han bada är så lär han inte tala om det då. För då är det i så fall billig teater och dåligt teater och nästan en idiotförklaring av befolkningen. Men det tror jag ni fattar. Men först som sist så ska ni ha det allra, allra, allra största av tack för gåvor på Swish och Patreon och för att ni fördjupar er på KarlNorberg.se och att ni hakar på Telegramtjänsten. De här reelsen heter det eller klippen ni gör av mysen där. Det, ibland så säger jag ju någonting som kan vara värt att lägga på minnet. Och då, kan det vara praktiskt att lägga fram en sån där grej? För det, ofta är ju saker som sägs på något vis genomtänkta alltså. Så det visar sig inte sällan att det här har bäring på verkligheten och, och i inte obetydlig utsträckning så börjar ju människor faktiskt ser det. att det där Han säger de där sakerna gång efter gång efter gång och de verkar inte betyda någonting. Och, men skulle det kunna betyda det här? Och så visar det plötsligt helt plötsligt bara, jag har funnit äh, epifanes-ögonblicket där. Alltså klarheten helt plötsligt. Ljuset, inflektionen. Mm. Ja, det där är speciellt alltså. Mm. Men som sagt, man får tänka lite. På vad man gör i det här. Mm. Oh. Kopplingen där om ...Iranien som dömdes här i Sverige för folkrättsbrott i Iran. Ordförande för Adoptionscentrum. Ja. Oh. Det här med indelningar också. Det är konstigt. Ja. Oh. Och de här övergripande globalistunderstödjande organisationerna. Man kan ta EU och Nato och kanske Israel kan man ta som sådant exempel också. Men de måste ju ha sina polariseringskulisser för att Nato klarar sig inte gärna utan en Sovjetunion eller motsvarande Ryssland. Då. Mm. Det har man ju till och med sagt tidigt att om inte Sovjetunionen hade funnits, då hade man varit tvungen att uppfinna den. Det låter ju nästan som man har korrumperat den då också per automatik funktionsmässigt. Skulle det kunna vara så? Det skulle det nog kunna vara faktiskt. Och raser och genetik och... Så, nej, var kommer allt det där spektaklet ifrån? Arter är en sak och fortplantningskompatibilitet, men Ja, raser emellan så finns det ju inget sådant gränssnitt. Var börjar det där? När blir det en ras en ras liksom? Eller är, är det, har man bestämt då ett visst strata eller ett intervall som däremellan är det någonting och utanför det så är det någonting annat och var går den gränsen i så fall då? Mm. Och vem sätter den gränsen med vilket syfte? Mm. Det är många som tycker att man kan inte säga så mycket om silenska, men svårt är också att säga att silenska gör det här med uh, helt illasinnat uppsåt. Eftersom, men givetvis giv, ser det ut som det, men det måste ju se ut som det. Men, uh. men frågan är alltså så här att Jag klarar ett genetiskt test, säger silenska häromdagen. Enligt resultaten är jag jude, rumän, turk Lite zigenare och armenier, kort sagt. Som förväntat en ren ras i Ukraina mm. När blir man det ena eller andra här? Kan man flytta på de här landsgränserna rent fysiskt och det gör liksom individen till någon annan ras då? Är det så det fungerar? Är det liksom en rimlig korrelation? Jag vet inte. Ett kausalt samband kanske? Jag vet inte heller. Nej. Det där är ju jättesvårt. Alltså. Jättekonstigt. Mm. Lite svensk i alla fall. Det, det, det tror jag man kan säga. Mm. Han är blågul. Ja, Per Myberg dog väl häromdagen också. Om 34. Han där morsans och farsan gul och blå. Kanske, jag vet inte. Mm. Och många har liksom lite svårt med vad är vi för några människor då egentligen? Är vi någon speciell modell eller är vi är det här ett försök att göra svenskhet till kanske någonting annat än vad det har varit? Ja, eller vad, vad är svenskhet då egentligen om man till, ser över historien? Hur långt bak ska man se? Ska man se då till, till om det ska brukssamhällenas tidvarv och upphörande? Jag vet inte. En sak som jag tycker är märklig för lite grann så här, det är att det här folkbildningsprojektet aldrig kom på att ta fasta på det här med den mediala makten, att de har glömt det helt. Alltså. Eller kanske de inte har det då alltså. Nej, de har ju inte det. Nej, de har ju inte det. För å andra sidan om man körde åt andra hållet, om man säger när det gäller att få Hollywood att Göra ut nånting. Ja. Man behövde ju redan då en motpart. För jag tror det var kommunismen som fick utgöra den motparten. McCarthyismen dök upp också. Ja. Ja. Och vi hade den här liraren i Hollywood. Där. Oliver Carlsson, arbetsnamnet Tacker Carlsson. Då kom man på att själva... Mm, sen alla dolska typer som har funnits genom alla tider. Mm. Inga svenska regissörer och så där har kanske tagit tag i det här med svenskhet. I alla fall inte lika mycket som Colin Nutley gjorde. Men han var inte svensk. Nej, det var han inte. Men han var ändå acceptabel för det skälet att han var, liksom... vad man bedömde i alla fall, var en rätt så kraftig anglofil. Han var ju engelsman. Mm. Men han lyckades fånga det här på något vis alltså. I Änglagård. I byn liksom. Mm. Den sammanhållning man sa var så viktig som gick ut på att alla snackade skit om varandra bakom ryggen hela tiden. Mm. Det var ju märkligt det där. Maken till ohederlig församling alltså. Får man ändå säga. Mm. Det kanske var det mest svenska i det här. Mm, moralen. Ja, sista dansen. Julbocken, ja. Ja, Vad hette han? Reine Brynolfsson, hette han så? Mm. Han var präst där i Änglagård, hon är och, och tänkte så väl ett vänstergäng där med Viveka Seldahl som var ihop med Sven Wollter. Lite så var det va? Ja. Sedan har man filtrat där i den här sista dansen och eldade upp den där julbocken. Ja. I år fick julbocken stå. Det är bara skelettet kvar. Det är väl en symbolik kanske. Ja, det får man väl säga nu när, när ja, tullen i Gävle skaffar röntgenapparat för kaffeimporten. Eller? Tänk att de inte kom på det tidigare, det konstigt. Mm. Det är inte det. är inget konstigt. Jag vet inte. Göran där? han var tittare när jag höll tal på Sergels Story 2010. Det börjar bli en stund sen nu, alltså 14 år sen sådär. Mm. Börjar bli. Mm. Konstigt alltså. Självrannsakan, självbild. Vi får nog säga att nionde kompaniet var en annan Ja, ett litet monument över svensk hedlighet som alla skrattar gott åt. Varför? Det fanns någon form av identifikation, identifiering med det här budskapet i den filmen. Mm. Det gängades, vänstergängades högt och lågt där, alltså från överstens fru till jag vet inte vad alltså. Ja, det var hela ja, paletten, liksom hela färgskalan. Mm. Det är ju konstigt. Mm. Lite retrospektivt sett så ja, det verkar det som att Nutley har något på spåren. Faktiskt. Eller kanske rent av, hade ni idé. För då måste det väl ha varit så att när kineserna, ni vet de där med drakarna, mm, gav bort telekominfrastrukturen till Ericsson de visste man det kan inte gärna ha varit liksom det sämsta som jag har tjatat om. Det sämsta beslutet i militärstrategisk historia. Mm. Det måste väl ha funnits en tanke bakom det. Och om det här dessutom, den här strukturen, hade suttit fast i Kina sedan väldigt länge. Ja, det har funnits sagor om trädrakar förr alltså. I Sverige har det nog bara funnits en saga. Min favoritsaga när jag var liten dessutom. Mm. Ja, just det draken mm. år, ja. Lite självbildsrevision, ja. Mm. Inbiten kommunist var han va? nästan, grejer man mm. vet inte. Och eh, jag är i alla fall inte förvånad över att han skriver i Aftonbladet idag som han gör. Alltså Det är ytterst sällan han känner sig nervös inför skrivandet av en recension. Nu gör jag den, ja. Hur ska jag kunna ge någon som helst rättvisande bild av en episk romansvit som väcker till liv så många minnen i mig av min uppväxtort Vingåker. Ja. Jag ser slottet och svandammen, den stora konfektionsfabriken inte långt därifrån, konditoriet under och bron. Och jag minns den stora dyngångande bondgården intill det ny nyuppförda hyreshusen. Min farfar Startare, unge blev skräddare och fackföreningsman och sen ledande förman går över Åbron med fjädrande steg. Jag ser allt detta när jag läser om Svendelblanks Delblancs som handlar om den sörmländska orten Vagnhärad, så lik min egen hemort från åren före andra världskriget. Oh. Tills fredsklockorna ringer över Sörmland i Sverige i maj 45. Oh. Fanns den djupa staten då? Ja, den gjorde ju det. Sven Delblanc. Mm. Edebyborna. Mm. Baron Ursa. Vad Jämmer och elände då alltså. Kraftigt jämmer och elände skulle man nästan kunna säga till och med. Eller? Ja, det var inte bara roligt alltså. Nej, det var det ju inte. Och ja... Denna romansvit av Delblanc då utkom på 70-talet och placerat mitt i hans livsverk. Politiskt kanske man kan karakterisera Delblanc som ja, vänsterliberal. I grunden hade han en mycket mörk och pessimistisk syn på människan och samhället. Jag frågade om han verkligen hade det, men okej. Okay. Men allt eftersom 60 och 70-talen skrev framåt smög sig ett annat, om än fortfarande pessimistiskt, ljus in över böckerna. Man skulle kunna säga att eh, den filosofiska materialismens intåg på den mediala scenen. Mm, ja. Det var inte med smygande steg direkt, mellan Volvo, Volvo och... Ja. Ja, oh, eller hur var det nu? Ja. Oh. Det där är ju väldigt, väldigt konstigt. Mm. Hedebysviten bärs av en tidsanda som satte en ära i att se de stora kollektiva rörelserna i tiden på ett sätt som svensk samtidslitteratur idag faktiskt inte alls klarar. Nej men vad konstigt egentligen. Det gällde ju liksom att ingjuta någon form av Trovärdighet i det här. Mm. Det där är konstigt, men jag tror att Greider har fångat det här. Han gör det på slutet i alla fall, som jag uppfattar det. Ja. Utgivaren Gunnar Nirstedt påpekade det rent av i sitt, i sitt förord till nyutgåvan. Detta är en utmaning för alla unga samtida författare. Jag tänkte på det när jag i somras läste Sanna Samuelssons bok Mjölkat, en otroligt fin bok om ett litet lantbruk som går under, men min känsla var att den tunna boken i en annan litterär samtidigt kunde ha utvecklat, utvecklat ut sina vingar till en episk skildring av ett helt skede i svensk historia. Ja, det är nog inte omöjligt alltså. Bruksamhället gick ju, ja, sitt öde till möte. Socialbank finns alla samhällsskick närvarande. Från en döende godsägarklass till den arbetarklass som nu stack, sakta uppsteg till makten. I alla fall, ja, i alla fall sakta uppsteg till makten. För det var väl någonstans ändå så att Saltsjöbadsavtalen var vad de var, var den djupa staten existerade. Men icke detta förty alltså. Där finns handlare och där finns småbunderna som snart går omkull och måste dra till staden Södertälje. Men inte i någon abstrakt mening. Baronen heter Urse, tragisk men sympatisk. Småbonden kan heta exempelvis Rävfarmarn och medlemmen i a Avskummet namnges Svensson. Den hunsade nikodem Nicodemus skaffar sig självförtroende och lyfter lyfter sig själv till kommunalråd. På stadshotellet sitter provinsialläkaren och kamren och groggar till sina studentikosa utläggningar om tidens grymma gång och servitrisen avskyr dessa individer alltså. Och denna romansvit väcker till liv alla demoner och änglar i svensk litteratur. Där finns den långa raden av kvinnoporträtt som kanske förvånar mig allra mest. Det var årtionden sedan jag läste så starka skildringar av kvinnors frihetsdrömmar i ett patriarkalt samhälle. Delblanc, son till en ondsint småbrukare, visste dessutom något om boskap, hästar och jordbruk och hur det kunde lukta i en drängstuga. Om det är kalkbruk som snart dominerar Hedeby vet Delblanc dock långt mindre. Bruket är med i historien men inte inifrån. Ingen av dessa människor krymps av Delblanc. De typer, även om det ibland känns eller kan kännas så, när hans skröneliknande stil ibland slår till. Han skriver om hederbyborna som om vore det en egen varelse på gruppnivå. Ja, frågan är väl det om inte det stämmer alltså. Men det var ju inte så att det var en egenhet. Så är, jag tror det är liksom exakt samma sak som fångas till exempel av Colin Nutley i Änglagård. Och sen travar han vidare med sådana saker som är själsdanande då i, i för den svenska folksjälen då, den som vi måste revidera. Och det, och det var ju inte alldeles otroligt att folk gjorde värnplikten efter andra världskriget faktiskt. Men vad det där gick ut på, det var ju en del saker varit ju bra, andra var kanske inte fullt så lyckade. När själva trovärdigheten för det kalla kriget så, hade ebbat ut och lite grann, då blev det ju en lekstuga. Men det tror jag ni känner igen alltså i det här. ja och, och det har aldrig varit och kommer aldrig att bli så. Nej precis, men det fanns ju på fler håll. Det var ju bara olika versrader på samma melodi. Som läsare kan lika bra uppleva det som en, ett berättargrepp till för att fånga kollektiva sken. Ja, det kan man ju säga då om man vill. <hör> ett väldigt galleri av människor sätts så i dallring. Ett slott brinner ner, en baron dränker sig, ett kommunalråd harklar sig fram till inflytande, en stor strejk bryter ut och människöden faller genom händelserna eller motsätter sig. Ja. Men det är något mer här som vaknar till i mig. Den egendomliga känslan av ett, eller ett, ja, så här kan litteratur alltså vara. Jag hade glömt bort att den både kan sjunga kollektivt och gny individuellt. Att den inte ens drar sig för att högstämt och ironiskt hylla ett sörmländskt sommarnaslandskap fördjupas sig i en detta kommunists inför att ha blivit en klättrande reformist, studerar en Spanienfrivillig på bruket som sedan blir frivillig eller ironiserar över svensk undfallenhet mot Hitler under kriget. Ja, men som sagt det fanns ju lite andra dimensioner också. Det fanns ju Tyska örnens stora kors. Det fanns IG Farben. Det fanns Knut och Alice Wallenbergs stiftelse. Det fanns bildandet av Karolinska institutet. Skapandet av arbetslägret Auschwitz. Mm. Det fanns aktier i ett moderbolag. IG Farben. Mm. Det fanns ju den delen också. Och så fanns det ju för all del Skandinavien, de här små penningmonarkierna. Mm. Men det kommer vi tillbaka till. Ja, den här romansvit väcker till liv alla demoner och änglar i svensk litteratur. Den inbegriper tonfall från Strindbergs rabulism och den borgerliga romanen från Birger Sjöberg eller Hjalmar Bergman från Tigromanen och trivialitets litteraturen som de Blank menade alltid utövade ett hälsosamt förändringstryck på romankonsten, samtidigt som låt återkallar minnet av den episka omvälvning som svensk litteratur genomgick under det oftast felaktigt förkortade förtalade 70-talet då, då till och med Thomas Tranströmer blev en mer social diktare. Låter det inte som att det finns en liten social landskapsarkitekt bakom spakarna där, bakom draperiet ska jag väl säga om jag tänker på trollkarlarna från oss då. Inte med OSS då. Utan, ja, det kan man ju säga också. När man är så lagd. Vem var som var chef för OSS då? Eller ställes kanske han bara var. Ja, men han är Dull. Ja, ja, så det går ihop sig i alla fall då. Ja, det var då Kerstin Ekman skrev sin Holms det var då Sonja Åkesson upplät sin poesi liksom för ett helt samhälle. Det var då Sara Lidman konciperade sin mäktiga järnbanesvit och ännu svävade Per Anders Fogelström stadens svit över den läsande allmänheten. Hedebysviten är episk. Men allra minst med stilla lunkande gång. En berättare griper här och var in i förloppet och det är förstås Delblanc själv, och, eller Delblanc, vars gestalt skymtar till i porträttet av en svartskynt, fatalistisk pojke. Mm. Mm. Axel, son till amerikafararen, berättaren ställer frågor till personerna, lägger till rätta, utreder, överdriver, ändrar ljuset över historien det blankt drar sig inte för något när han griper efter litteraturens alla tänkbara grepp. Till min egen nervositet tillkommer det faktum att författaren Sven Blank idag måste betraktas som en av de mest bortretuscherade författarna i svensk litteraturhistoria. Varför? Varför? Är då frågan egentligen. Hur kommer det sig? Mm. Det här med samtidsanalys av samhällsutvecklingen. Mm. Utifrån att någon kanske anar att allting står inte riktigt till som makten beskriver verkligheten. Nej, det kan ju vara så också. Mm. Men det gick kanske inte mer på den tiden. Nej, så kan det ju vara. Men det är väl värt att titta på de här tidsdokumenten eller vad man ska kalla dem för då. Mm. Det är ju faktiskt att försöka tänka efter. Ja. hans böcker inte minst, Hedebysviten var storsäljare. Hedbysviten blev tv-serie och till och med den tror jag mig minnas på ett särskilt sätt. Ett mopedgäng i Vingåker saboterar några inspelningsdagar nere i centrum. Men Delblanc är bortglömd. Ja. Hur det gått till är svårt att fatta. Ja. Eh, romansviten består av fyra delar. Åminne, Stenfågel, Vinterido och Stadsporten. Tusen sidor litteratur. Utgiven nu i två delar. Som får mig minnas, men framförallt häpna över den goda makt eh, en bred episk litteratur skulle kunna ha över oss. Sverige har förvandlats till grunden. Ja, förvandlas i grunden, ja. Det senaste kvartsseklet. Denna omvälvning denna väntar, jag gör det nervöst, på Sindelblank. Ja, det är ju det där alltså. Det är ju det där. Det måste finnas en motkraft i, så att säga, eller folkbildningen måste utgöra en motkraft till vad makten har ställt till med för att gynna sig själv. Och tro mig när jag säger att i det svenska fallet så har man tänkt på det. Mm. Så är det nog. Så är det noga, Ja. Mm. Ja. Och det här oket har ju hängt med en stund alltså. Ja. Mm. vi kommer tillbaka till det eller ej alltså. Konstantin och Athanasius alltså. Mm. Väringar. Mm. Pretorianer. Hermans Denkman, Mm. Och så vidare blir stora kliv där. Alltså. <laughs> ja. Genus. Mm. Hur kommer det sig att inte kvinnor tycker att det är roligt med idrott? Eller varför vill de hålla på och tävla mot män när det är helt omöjligt? Och hur kommer det sig? Den kvinnliga självbilden verkar ha tagit mest stryk av allt möjligt. Jag tror inte riktigt på det där med att uh, den kvinnliga biologin är ointresserad av avkommans fortlevnad. Jag Tror du inte på det alltså? Nej. Uh. Och möjligen är väl det så är en rätt fundamental grej för mänsklighetens överlevnad till och med. Skulle man väl kunna drista sig till att påstå kanske. Ja. Uh. Och, och kanske måste man någonstans ta tag i det här med självförståelse självbilden, den känsla som man har av sin självbild, får av sin självbild. Mm. Ja, det är lite speciellt alltså. Mm. Och en grundsten säger så här, jag att döma sig bakom sitt kön då för att stärka sin själv självbild är precis lika illa som att gömma sig bakom pengar politiskt parti, religion, ras, vapen oss och så vidare i samma syfte. Och eh, ja, en riktig ledare gömmer sig inte bakom sten, sax och påse. Mm. Ja, en riktig ledare går före alltså. Och företrädsvis i motgång. Mm. Annars behöver man inte, det var inte vara som Mona Sahlin som Göran Persson. Nej, han är ingen bra ledare i motgång. Nej, det kan man nog fan tänka sig. Så han har gjort utort exempel på det. Jag tror han kröntes rent av till kejsaren. Tre stycken. Ett triumvirat kröntes i samband med... Ett mm. ja. triumvirat bestående av den svenska politiska makten. Mm. Så kan man nog fan säga. Ja... Praktiskt. Och ja, i tider som dessa här och ja, USA, statsskulden där, 30, eller, ja, 34 biljoner dollar. Det är rätt mycket. Mm. Konstigt. Ja, det är ju som det är. Och det, och det kan inte betalas heller. Är ju konstigt? Vad beror det på? Kan det bero på tillväxtkravet? Här, så? Mm. Kan den här skulden betalas? Nej, den kan ju inte det. Vad det är ju tokigt? Hur ska, man, hur ska det bli då, då? Om ni tänker tillbaka i tiden efter första världskriget så var det ju någonting som till Versailles Fredrik när man gjorde att ens Läcket skulle hinna torka på när innan var det ogilt. Men det spelade ingen roll, man spelade vidare på den kulissen i alla fall. Det blev bara jävligare och jävligare alltså. Mm. Konstigt. Och, och sen var det någon slags jävla konstig hyperinflation där. Folk fick, ja, de fick helt, helt enkelt skottkärror med pengar som de kunde handla limper för. Alltså. Därför höjde handlarna priserna på limper Ja, vad är konstigt. Att ingen satt till dem. Inte ens de här... Ja, det var ju sådana här kommittéer då, Naturleveranskommittén och leveranskommittén och massa sådana här grejer. Ja, att inte de satt till att det här är ju jävla oskick alltså. Så här kan vi inte hålla på. Mm. Eller var det de som låg bakom det där kanske? Ja, Men inte nog med det. Alltså, vad händer egentligen här 1933? Hitler kom till makten på helt fullt då, det är ju Sverige. Mm. Fast det var ju säkert innan han kom på påse såklart, men ändå. Mm. Det var någonting som hette hovermoratoriet vad är det för något? Det var en liten skuldavskrivning. Eller? Ja, kanske det. Men det där tror jag ni har hört talas om. Och min första favoritsaga det var alltså resan till landet länge sedan och den här trädraken så passande. Mm. Skriven av Elsa Beskom. Mm. Ja, det där var ju speciellt faktiskt. Mm. Och ännu fler gratulationer. Fantastiskt. Tack, tack, tack. Ja, det är mycket speciellt idag det här får man säga allting går ihop kan man också säga. Mm. Ja, mm. det här med ja. subtila signaler och så vidare. Mm. Mm. Det är som det är nu, kära vänner. Vi är faktiskt mycket speciellt alltså och, och ja, imponerande många människor som tycker att sånt där är bra. Och det kanske är bra att spegla lite av tankarna bakom. Varför tänker jag eller jag resonerar så här? Varför tänker jag på det viset? För och, och så vidare. Det kan ju vara lite bra faktiskt. Det är speciellt. Mm. Ja. Och eh, vad ska vi säga om det här med kungligheter. Det handlar om kungligheter också i den här... Mm. Det är ännu lite äldre då, så att säga, mindset än vad det är i Svendelblanks romanserie. Det här med oh. statarsamhället, brukssamhällen alltså. Mm. Och det där har man fått följa då. Man kan ju säga att det någonstans återspeglas av den teknologiska utvecklingsnivån i samhället, det är ju lite liksom som grunden för det här. Det är ju det. Mm. Ja. Hur många abdikationer klarar monarkin? Ställer man sig frågan i Dagens Nyheter idag och det gör man genom en Åsa Bäckman- Ja, jag säger väl att jag tänker så att det här kommer nu idén, alltså just nu också. Så fullkomligt häpnadsväckande eller inte alls alltså. Mm. Precis när nyårsbubblet ja, var upphällt kom skrällen. Den danska drottningen abdikerar efter 52 år Så väljer hon alltså Margrethe att låta kronprins Fredrik ta över. Den 83-åriga drottningen går med käpp efter en ryggoperation förra vintern. Har hon känt att det är dags att lämna över till nästa generation. Ja, så kan man ju säga. Margrethe har alltid varit en rojalistisk frifräsare. Hon har studerat filosofi, röker filter filterlösa cigaretter och har översatt Simone de Beauvoir. Men framför allt så är hon en riktig konstnär. På 70-talet illustrerar hon Sagan om ringen, vad konstigt, under pseudonym och gjorde scenografin till Billy Augusts film Ehrengård och för Förförelsens slott, eller konst. De baseras på Karen Blixens roman med samma namn som kom i höstas. För två år sedan skapade hon dålig stämning på Amalienborg genom att frånta den yngsta sonen Joakims fyra barn deras prins och prinsesstitlar. Prinsen blev upprörd och vägrade prata med mamma. Jag fick fem dagars varsel för att berätta för mina barn att deras identitet kommer att tas ifrån dem. Det är för jävligt alltså. Ja, det är ungefär som att vara läkare. Jag heter läkare Johansson. Ja, eller löjtnant Axlund hade jag en som hette också. Han var döpt till det sa han. Eh, ja, och det sa han till Berlingske tidning också. Och tillade med där på stämman. Det handlar om bärnen. Ja. Och, mm. Deras uppdrag kan börja framstå som vilket jobb som helst som man kan checka ut från om man har ledsnat eller vill testa något nytt. Själv menar Margareta att hon gjorde det här för att barnbarnen ska kunna få forma sina egna liv. Ja, det är ju ett argument som man inte lätt kan värja sig emot. Om man har konvenansbiblar som är tjockare än gamla. Ja, Stockholmsdelen på Svensson höll jag säger man mm. Ja, konstigt det där. Men, men, men det är klart. Av regenten, att regenten lämnar lämna tronen är en stor sak i ett land som inte har en tradition av abdikationer. På ett sätt kan man se det som en sund och nödvändig modernisering av monarkin. Drottningen visar att den som inte längre vill ha den ärvda kronan kan avsäga sig men man behöver inte vara rent på livstid. Uh -huh. Fast nu är det ju bara en kvar. Mm. Men det för också med sig problem. Man brukar säga att kungligheten in, inte får bli för lika oss alltså. Och Om det skiljer sig, krisar eller blir utbrända blir de jämförda med oss vanlisar och, och, och blir därmed meningslösa. Då kan man ju säga att man anser då att vi ska vara meningslösa. Vi ska sakna sammanhang. Vi ska vara en grå massa, en lydig massa. Vi ska inte vara individer som tänker fritt. Som klarar av att räkna ut själva att samhället bara kan utvecklas om individen utvecklas. För det är inte det vi ska göra, det skriver man ju rakt av här nu alltså. Och det kanske man ska fundera lite på. Det där kan man ta med en nypa salt. Avståndet mellan deras liv och vårt är fortfarande tillräckligt stort. Men börjar abdikera abdikeras hit och dit i de europeiska kungahusen blir det annorlunda. Deras uppdrag framstår då som vilket jobb som helst och, och, och som man kan checka ut från om man ledsnar. Det lite nytt bara. Ja och, och då är risken stor att allt fler kommer att börja fråga sig varför ska vi betala alls för dem? Ja, så kanske de fyller en politisk poäng också med sin inblandning i det här trots att de inte har någon varken politisk, politisk eller juridisk makt kvar. Nästan. Mm. Men man sparade inte de bästa korten till sist. Det gjorde man inte. Den djupa staten ville nämligen alla väl. Mm. Det kan ju vara så. Den 14 januari blir den 55-årige Fredrik kung av Danmark och vi får se om han har lust att behålla jobbet fram till sin död. Stalltipset är att det här är riggat alltså och det har att göra med att de här tre länderna Sverige, Danmark och Norge är i grunden penningmonarkier och det svenska inflytandet eller Investors inflytande i Ja, de politiska eller de ekonomiska sammanhangen kan nog anses som inte helt obetydligt i alla fall. Ja. Och, och det är ju lite konstigt alltså. Och den här frejdiga danska drottningen alltså ägnade de senaste decennierna åt att fösa ut allt fler familjemedlemmar ur den kungliga guldburens fångenskap. Alltså. Och nu avvecklar hon till sist sig själv. Alltså, det är ju väldigt konstigt alltså. Och, och en gång sa hon ju faktiskt, Margareta den andra här, att... Eh, ja, I en intervju att hon, hon tänker sitta på tronen tills hon trillar av den. Men hon aldrig, ja, trillade aldrig då. Och istället tog hon efter 52 år plötsligt ett skutt och, och, och sa att nu tänker hon abdikera minsann. Alltså. Och experterna är chockade. Royalisterna börjar redan började oroa sig för konsekvenserna. Mm. Kommer eh, 6 XVI Gustaf. Mm, hans majonnäs med fingrarna i honungsburken. Mm. Kommer han liksom att känna press nu? Då? Ja, kan man hoppas det, eller spelar det någon roll? Hur var det där med den här draken? Vad gjorde de där två barnen, som Kaj och Kajsa? De räddade väl prinsessan var från draken? Var det inte så? Jag tror det. Ja, ah. Coburg min minsann ja. Windsor. Ja, mm. ah. andra världskriget. <laughs> det här kan vara planlagt. Edward den åttonde. Wallis Simpson. Mm. Hur var det med de där papperna? Mm. Ja, det där är väldigt konstigt. Vad kan det bli av det här tror, om det ska landa i verkligheten? Det finns inte en snöbollschans i helvetet att det där kan finnas kvar. Nej. Det, det, det kräver i öppen text en fördummad och ointresserad och närmast eh, ja, oändligt bedövad befolkning. Så kommer det inte att bli. Det har inte resten av jorden råd med. Så enkelt är det. Och då blir det till att tänka lite i större sammanhang. Kanske se hur tidsandan har förändrats i och med den teknologiska utvecklingsnivån i samhället. Ja, ja. och för den som har följt drottning Margrethe genom åren så är avhoppet egentligen bara den logiska slutpunkten för hennes gärning då. Det, det är ju liksom som det, så. Och, ja hon är just en sorts människa som om vilken man säger vilken karaktär, hon är i största allmänheten flamboyant livsnytt livsnjutare, flerspråkig, konstkunnig och intellektuell på ett sätt som nästan inga kungligheter är av någon märklig hund. Hur kommer det sig egentligen? Mm. Jag menar familjen Bernadotte valde ju, valdes ju med omsorg i den meningen att man inte skulle få en massa idéer om att man skickar en massa handlingar hit och dit i alla fall. Mm. Nej, just det. Så ja. Mm. Och där till är hon då ett sympatiskt ansikte utåt för de allt mer sällsynta storrökarna. Fram till häromåret härom lär hon enligt legenden har rökt tre paket cigaretter om dagen av ett märke som hon var tvungen att specialimportera illegalt eftersom de är så starka att till och med Danmark har förbjudit dem. Ja, tänk att de får ju dricka öl i bilen också. Ja, får de ju göra. Det här. Och tänk så mycket älskar hon sin familj att hon bryskt sett till att fösa ut den nya generationen ur den kungliga guldburens fångenskap. Av barnbarnen är endast tronarvingen som ska få appanage. Det bestäm bestämde hon 2016 och 2023 tog hon ja, ifrån fyra av dem deras prins och prinsesstitlar. Nu avvecklar hon alltså till sist sig själv som drottning. Hon eh, sa en gång att hon hoppas bli ihågkommen som någon som gjorde sitt bästa och som inte var alltför otidsenlig. Och på många sätt var hon förstås en modern regent, men framför allt så var hon ljuvligt tidslös. Och kan det nog bli så också att hon kommer nog att vara anslaget i det som komma skall. Så kan det väl vara. Mm. Och. Och allt det här med Epstein och Pizzagate med de här grejerna, människohandel som jag har varit inne på. det Alex Jones har jag alltid haft, ja, inte lite svårt för, men i alla fall inte tyckte alltid varit så himla bra då. Så kan jag väl säga, till och med kanske lite svårt det haft honom. Och, och det kommer liksom ett eh, bombnedslag här och Epstein, alltså det. Ja, glöm den här klientlistan alltså. FBI är, ja de gömmer tusentals videoband som har använts för att utpressa Epsteins, ja, lätt... Uh, psykosocialt skeva klienter. Uh. Men är det där en utpressningsbusiness i så fall det är ju liksom det här, ja, uh, institutionaliserat fullt ut då och då får man ju vara som svensk väldigt tacksam för att Epstein aldrig har haft ett enda samröre med, med svensk, inte svenska intressen. Mm. Jag vet inte om vi har påstått att det är så att det här är en underrättelsetjänst, att de inte är så där jävla imponerade av det här med, om man säger, vad ska man säga? konkurrens liksom. Det går liksom inte med någon smygpedofil. Det gör ju inte det. Men hur ska man kartlägga det här? Ja. Klänning och. Ja. Handelshögskolan. Mm. Mm, jag vet inte. Kanske Häxor. Polisakskolan, ja, Polishögskolan. Mm. Det är nästan så det ser ut som att det är. Ja. Eller har varit. I säck innan det kommit på sig. Det måste man väl nästan säga ändå tycker jag. Jag blir lite tårögd sån här dag. Och det här med Israel då. Mm. Han har, idag i Svenska Dagbladet alltså. Nytt bakslag öka pressen på Netanyahu. Ja, han borde väl känna till det där då i så fall. Om man vet att den djupa staten alltid har bestämt i Israel. Ja. Och så måste han ju nästan veta om då ett ja, jag bara har varit där med livvakterna som inte tyckte det gjorde någonting alls att statschefen eller premiärministern Ja, satte på minderåriga och blev inspelad. Eller blev man kanske inte det? Kanske det där var en stadsangelägenhet? Det vet man ju inte riktigt alltså. Man äh. vet ju inte det då. Hur kan det egentligen vara? Är det, är det svårt det här på något vis? Ja. Tänk om i Hudbarak var i, hos Epslag, det är rena tjänsterna. Ja. Och som sagt, det där är ju väldigt märkligt alltså. Ja. Väldigt, väldigt konstigt. Mm. Ja. Mm. Det finns ju många så att säga vinklar, möjliga vinklar som börjar framträda nu på de här spakarna. Ja. Och... Ja. Israel befinner sig i en konflikt långt, befann sig i en konflikt långt innan Hamas startade det här nuvarande kriget och i och med terrorattacken den 7 oktober. Denna första konflikt handlade om Israels demokrati och utlöstes den 4 januari av att Benjamin Netanyahu och hans regering ville ändra maktbalansen mellan politikerna och domstolsväsendet. Högsta ja, domstolen skulle fråntas möjligheten att upphäva regeringsbeslut som den ansåg var orimliga. Ja, man kan väl inte ha så att Högsta domstolen är helt av, av frisvängen. det verkar konstigt också. Och, och dessutom, jag har sagt då, att det här, ja ju på staten har alltid bestämt och I så fall känns det ju snarare som att då är Högsta domstolen korrumperad. Mm. Det kan ju vara så. Hade inte vi en högsta domstolsledamot att där som snodde valkorvlor och i julskinka? Jag vet inte. Det var nog julskinka för att vara inte så lik för jag, på stintan i alla fall. Nej. Så var det väl. Jag vet inte. Ja och, och ja, dessutom skulle den stoppas från att hindra brottsdömda. Mm folkvalda från att inneha ämbeten något som i framtiden skulle kunna bli ett hot mot den korruptionsåtalade Netanyahu. som har fått pengar av Thyssen Krupp Kockums. Fast det vart ju en splittring där och gryningsräder och stor dramatik i tv där ja. Just ja, så var det. Mm. Och så var det det där med besek också som köper, eller ja, de gör ju det kanske. Mm, sin kärnteknologi från... Se ja, där, ja. Ja. Det vet man ju inte. Ja. Och det här ledde till de... Uh, kritiker såg som att Netanyahu förklarade sig eller förklarade krig mot såväl domstolsväsendet som den israeliska statens normer och värderingar. Ja, de där normerna och värderingarna är nog lite... Det är nog lite läge för revision där skulle man kunna säga. Va? Ja, det ledde till de största demonstrationerna i landets historia. Tusentals reservister vägrade inställa sig till militärövningar och när försvarsminister Joav Gallant i mars, eller Gallant, varnade för att landets säkerhet stod på spel så fick han sparken. Men sen insåg Netanyahu att det var att gå för långt, därför fick jag stanna kvar och istället meddelade att regeringen skulle söka en kompromisslösning. Så blev det inte. Inför sommaruppehållet röstade regeringskoalitionen igenom en lag som upphävde rimlighetskriteriet med vars hjälp Högsta domstolen kunnat stävja korruption och maktmissbruk. Ja... Eller vidgå, vilket som. Därför väntar nya massiva protester inför sommaruppehållets slut i oktober, men innan dess drog Hamas igång ännu ett krig i och med attacken 7 oktober. Det här Hamas alltså, som startades av den israeliska under underrättelsetjänsten, alltså i Israel då. Ja, ett land som inte är en demokrati och där den djupa staten alltid har bestämt. Mm. Jag vet, nu vet inte jag riktigt hur det går att göra så mycket tydligare om man ska vara ärlig alltså. Men, men. Jaha. Det här ledde i alla fall till att stödet för Netanyahus regering som misslyckades med att förhindra attacken kollapsade. Tänka sig! Minst 70 procent av Israelerna vill att Netanyahu avgår och hölls val idag skulle Netanyahus parti förlora hälften av sina platser i Knesset samtidigt som oppositionen fick majoritet. Men så länge kriget pågår kan han sitta kvar. Att byta regeringsstyre under ett krisläge vore oklokt. Ja. Det anser både Netanyahu själv och en stor del av befolkningen. Under kriget har regeringen också breddats genom att oppositionspolitiker och den tidigare överbefälhavaren Benny Gantz och Gadi Eisenkot har fått betydande roller. Mm. Det senaste budet att kriget i Gaza går in i en ny fas. Tusentals israeliska soldater dras tillbaka till Israel men kriget kommer att pågå i många månader till enligt Netanyahu. Och det innebär alltså att han kan fortsätta som premiärminister. Mm. I det läget Högsta domstolens beslut om att stoppa anskaffandet, avskaffandet av rimlighetskriteriet ovälkommet för regeringen. Netanyahu och hans koalition tyckte att beslutet borde ha väntat till efter krigets slut. Ja. Det vill säga ytterligare ett år ungefär. Regeringsföreträdare har visserligen protesterat mot beslutet och hävdat att kampanjen går, kampen går vidare men tillsammans med säkerhetshaveriet i samband med Hatamas att attack bedöms det som ytterligare ett misslyckande för regeringen. Ja. Många ser också ett samband mellan de två. Ja. Bland annat sa IDFs talesman Daniel Hagar i på måndagskvällen att det var rimligt att anta att en av faktorerna som fick Hamas att utföra sin fruktansvärda slakt den 7 oktober var dess uppfattning om hur splittringen i Israel påverkade arméns beredskap. Under tiden fortsätter tusentals israeler att demonstrera för att regeringen ska göra mer för att få de drygt 120 återstående gisslantagna, gisslantagna israelerna fria krav på nyval har hörts och flera tidigare premiärministrar har också uppmanat Netanyahu att avgå. Mm. Det är förstås inget han gör frivilligt och få, få har varit så skickliga på att behålla makten. Men på tisdagen kom en ny opinionsundersökning från israeliska demokratiinstitutet, alltså. ja, en ren kulissorganisation med andra som visar att bara 15 procent vill att Netanyahu sitter kvar vid makten efter krigets slut. Mm. Så vad gör Benjamin hette ja. Verkar han för eller emot den djupa staten? Vad kan det möjligen vara? Det vet man ju inte riktigt. Nej. Mm. Ja, som sagt och i USA det här med presidentvalet. Ja, det exponeras bara mer vad allt det här är för någonting. Nu visar det sig då att i den här artikel 2, sektion 1, paragraf 5, så står det så här att ingen person utom en naturligt född medborgare eller medborgare i Förenta Staterna vid tiden för antagandet av denna konstitution ska vara valbar till presidentämbetet. Inte heller ska någon person vara berättigad till det ämbete som inte ska ha uppnått en ålder av 35 år, måste vara 35 år gammal alltså, och, och ha varit bosatt i USA i 14 och Då, då blir det lite tokigt där för Nicky Haley. Tänk att man inte tänkte på det. Här. Eller är det så att Nikki Haley är för att visa på just det här? Och vad händer då? Om det visar sig att Kenya är inblandad i det här? Mm, konstigt. Kenya, ja. Kenya. Fan, ligger inte Mombasa där? Vad jag för inte Jag fan. Konstigt som fan. Mm. Ja, och hon som kallas Birdbrain då. Mm. Mm. Hon som hade trum på kroken ja. Mm. Eller? Ja, man vet ju inte. Och vad kineserna säger om draken, så de säger lite olika om olika drakar. Den här trädraken som är för tiden nu då. Och, och, ja, konstigt alltså. Trädrakan njuter av att tala om originella idéer och är öppna för andras synsätt. Trä har ett förändringens inflytande och bidrar till, med kreativitet till tecknet. Det är innovativa, fantasifullt praktiska och uppskattar konst i alla dess former. Det är i allmänhet mindre pretentiösa än andra drakar och dessa trädrakar har förmågan att komma överens med andra människor. Det är även det som krävs för att skapa ett framgångsrikt och lyckligt liv åt sig själva. Det är dock frispråkiga och kan ibland vara lite påträngande och svåra att dämpa ner. Ja, det kan man säga. Så. Jag vet inte det där, riktigt hur det förhåller sig med den saken. Är det... Jag vet inte hur bra ett AI var på 80-talet. 78 hörde jag i alla fall Markus Wallenberg talas om det där. Det vet jag ju i alla fall. Ja. vet jag inte. Börjar man mata in saker i den där, det där? Det kanske syfte med den där Eller? eller? Det vet man ju inte. Det har de ju liksom inte talat om. nej. Jag tror ju att det skulle kunna vara lite åt det hållet i alla fall. Jag skulle inte utesluta det omedelbart i vart fall. Eller i varje fall ska jag säga. Eller kanske till och med i vart fall utan för att den skulle avse var åt. Alltså. Mm. I vart enskilda fall alltså. Mm. Ja. Eh, och, och nu kommer det ju återigen en sån här konstig grej. Alltså. Och som sagt den detta cia analytiker dr John Gentry varnar för att den, så att säga, den, det som kallas för den djupa staten inom underrättelsetjänstkollektivet då kommer att försöka att interferera med 24 års val på samma sätt som man gjorde 2020. Mm. Men är inte det här konstigt? Och om man nu, så att säga, fruktar det eller om man så när kommer då, så att säga, militären och säger så att men vi, vi ska ha val då, alltså vi, vi kan garantera att det. Så att säga verksamhetens integritet, kommer man uttrycka det som då. Mm. Man kan inte ha, alla kan inte ha det så bra som vi har i Sverige, med valintegritet och röstämlighet. alltså. Det är det bästa av allt, för då vet ju ingen man någon annan röstar på. Och då kan man fuska mycket som helst utan att någon kan Härleda någonting och säga att det här var ju fusk. Ja, jag undrar om vi är bäst eller sämst i klassen på de här grejerna. Jag, jag, jag är inte riktigt säker där, men jag anar att jag, många skulle bli besvikna. Ja, någon, och man tycker ju som vanligt som svensk att, men det, att, att det fungerar så himla bra överallt hela tiden i Sverige. Så där. Det, det vet vi ju beror på att eh, annars skulle ju någon ha sagt något. Mm Ja Mm. Ja, Jag tänker att det har blivit så vanligt det där med djupa starten. Mm Konstigt. Ja, Ja livvakten var Roms kungamakare. Jättekonstigt. Pretorianska gardet, gardet där alltså. Ja. Och, och... Det här äh, pretorianska gardet, och kejsarens livvakt, bestod av tusentals elitsoldater vars uppgift var att skydda regenten. Ofta visade det sig dock att livvakterna var kejsarens värsta fiende. Mm, ja, det var ju inte bara sultanen som var obeväpnad. Men det kanske man hade kommit på redan och att sätta i, i system, men det skulle ju kunna vara så. Ja, det skulle det ju kunna vara. Och Det vet man ju inte om de hade så mycket flugsvamp där nere. Ja, så, så det var bara att köra på liksom. Det var nämligen bara gardet som fick bära vapen i Rom, häpnadsväckande nog också. Mm. Och om regenten antingen snålade med deras lön eller visade sig vara svag så, ja, då slog pretoria pretorianerna till och mördade sin herre alltså. Och eh, 312 Ja, fick de många intriger, när kejsar Konstantin den store, alltså. att permanent upplösa gardet? Det är en otroligt konstig tidpunkt. Vad hände då egentligen? Mm. Ja, 312-13 där så, så gjorde han någonting konstantin annat. Som inte hade liksom ja, den så säga, interna maktfunktionen på det sättet att göra. Nej, gjorde han ju faktiskt något helt annat tillsammans med den här Athanasius. Ja, just det, han ja. Mm. Det var ju de som gjorde den här synoden i Nicaea. Ja. 325 efter krig. Det var de som krigade mot Arius där. Arius hävdade ju då att Jesus var Guds son som en del av skapelsen som alla andra människor. Så. Mm. Del av Gud, alltet. Mm. Allt är ett, och så vidare. så här. Mm. Just det, ja. Mm. Han upplöste alltså det pretorianska gardet 312 där och sen han kristendomen. Och den här synoden i ja. Och Sen tog de här arianska krigen. Ja. Uh. Arius han hävdade ju då att han var vanlig vanlig människa som alla Ah, det, där gick inte hem. det gick inte hem riktigt som maktmedel då, kristendomen. Det var ju först efter den nittianska trosbekännelsen, om man tittar i en psalmbok till exempel. Eller. Sådär. Mm. Det är liksom, det är vad som gäller där. Och då grävde man ju ner ett antal evangelier. Men. Mm. Och det blev det som blev, det gjorde man ju inte, man skulle ju bränna dem, förstöra dem, men det gjorde man ju inte. De hamnade ju på något vis i en lerkruka någonstans. Mm, nergrävdes då och uppgrävdes sen också och den vill inte den katolska kyrkan kännas vid. Men de håller väl inte på med såna här Filosofiskt materialistiska utredningar. De har väl aldrig haft någon bank, liksom, typ så, så där, som Nimoliare i Gudfadern. Där. Mm. Men de har ju haft en kardinal, den enda kardinalen som inte var biskopsvig. Mm. Som hette Avor i är Dall förresten i efternamn. Mm, på tal om OSS menar jag. Inte bara oss då eller trollkarlen från oss då utan oss. Mm, OSS kanske. Man vet ju inte. Man kan ju få ihop det lite sådär. Man tänker vad konstigt allting är. Mm. Det är ungefär som man skulle berätta en saga. Men ändå göra sagan så otydlig man kan. Bara för de som är insatta ser sagan. Det där är ju konstigt som fan. Mm Ja, vad vet jag. Det är nytt år och det här kommer att bli ett fantastiskt år alltså. Och har man vakter har man ju fiender, annars behöver man ju inga vakter. Mm. En annan sån här figur i Hollywood-sammanhang som alltid har fascinerat mig. Den här Kristin Chris, Scott, Thomas alltså. Och, och En stilkvinna kvinna i, i, i alla avseenden. Sådär. Alltså om det, eller, ja. en, stilig människa skulle jag kanske säga. Men för, det där vet vi ju inte så mycket om. Men det jag all, alltid slagits av i den meningen är att hon har ju, men så är det är ju inte en donna som har medverkat i särskilt många komedier. Alltså det kan man inte säga. Hon skrattar inte, det är inte så ofta. Nej, Men nej, gör hon ju inte. Hon är, men engelska patienterna och sådana här grejer alltså. Och det är ofta såna här äh, Ja, maktstrukturella förvecklingar i de filmerna. Det, det, det är inte ovanligt. när. det är det ju inte. Ja, var hon inte med i den här om... Ja, men det var... Var inte det han Henrik va? och alla fruarna där? Ja. Var inte hon med där också? Hon var inte så jävla lycklig då heller. Det är alltid det där. Det är ju jättekonstigt. Hon har ju hela sitt liv byggt sina rollfigurer på att hon ska se ledsen ut. Alltså vad är det för konstigt? Det är nästan en, som en sån stereotyp. När man ser henne först då vet man ju vad som kommer. Och det slår ju aldrig fel. Det är lite udda alltså. Mm... Ja, man kan ju undra som sagt. Och, ja, många undrar då vad det där är för någonting. Om det kan vara lite androgynt eller så där. Och, och jag vet inte faktiskt. Mm. Det kan man nog säga. Ja, speciellt i det här fallet. fall. Och och som sagt hormonbalanser eller endokrina balanser är endokrina balanser. Så man kanske inte ska ta det som så tungt vägande. Då kanske vi, ja. Men hon finns ju leende på, på ja, Wikipedia och så där. Och, och, och hon saknar ju inte dekorationer för sina ja, skådespelarinsatser. Det kan man ju inte heller säga. Mm. Och så nog får man säga att hon har nog i, i sin roll och fyllt ett syfte i någon mening. Alltså, frågan är vad alltså. Mm. Det kan man ju säga. Faktiskt. Och ja, det är värt att notera tycker jag i alla fall. Och Märk ställer in trafik genom Röda havet och det här är ju en riktig soppa. Så varför gör man det här? Nu då? Kanske det är så att de här äh, rederierna alltså. De har ju oftast... De är ju inte danskflaggade eller svensk svenskflaggade eller finsk finskflaggade. eller i så fall Ålandsflaggade. Men det har ju det gemensamt också. De betalar minimilöner, alltså. Ingenting, alltså. Det är 200 spänn dagen och såna här grejer. Fortfarande, alltså. Mm. Och det är Thailänder och Filippiner och såna här grejer som jobbar. Mm. Det är ju konstigt. Och, och, och det är klart, med, med, med det arbets ekonomiska klimatet så då blir det ju lätt hänt att det smugglas saker också. Det är liksom nästan som man är tvungen att göra det för att kunna upprätthålla den typen av verksamhet. Det är lite udda kanske. Mm. Och det här märskmuller då. Det i sig är ju en eh, lite udda historia. Danske Bank är lite udda historia. Hon Anne Maersk, Mölle McKinsey, hon... hon är ju gift uggla, uggla då. då, då. Mm. Mm. Ja. Det är konstigt alltså. Traktrafiken till havs, ja. Mm. Petri Green Cargo. Mm. Ja. Konstigt. Otur, otur, otur alltså. Ja. Och det är Danmarks motsvarighet i familjen Wallenberg. Det är Möller alltså. Mm. märsk och Danske Bank. Ett av världens största rederier. Mm. Snart kommer den vara hemmahörande i Sverige. Ja. Mm. Och det beror på att Märsk McKinney Möller bara har döttrar. Mm. Och Det är Anne Märsk McKinney Uggla som är gift och i Sverige och hennes söner. De heter Uggla i efternamn och är släkt med sången Magnus Uggla. Mm. Ja, jag vet inte. Och vem som kontrollerar vad i de här sammanhangen, det tror jag har framgått och därför kanske den danska drottningen Margareta II känner en viss snuva. Ålderns mm. höst. Ja, faktiskt. Mm. Udda. Jag kommer att tänka på Dannebrogen och det var inte för Emil i lilla syra. Mm. Det Var som Petrell, vad hette hon då? Den där donnan som såg henne där uppe i flaggstången. Hon såg lite dåligt också. Ja, ja. Kalmar nyckel in Yorktown, Virginia, är en båt alltså. Det är ett segelfartyg. och Ja, vad var det där för en båt då? Kalmarunionen var en skandinavisk union mellan kungarikena Danmark, Norge och Sverige, som bildades 1397 och varar till 6 juni 1523. Unionen infattade därmed flera områden som Finland, Island, Grönland, Färöarna, Orkneyöarna och Shetlandsöarna och omfattade det största politiska samlade området i Nordens historia. Efter att Sverige lämnade unionen förblev Danmark och Norge i union fram till 1814. Mm, hur var det där liksom? Mm. Ja. ja, Med betydande ändring i formerna för denna 1536. Ja, ja man verkar gå tillbaka långt det här alltså. Och kallar man då, eller Kalmar Nyckel, kan man säga, Kalmar -nyckel då, var ett frakt och örlogsfartyg som byggdes i Holland runt 1625 och var i svenska ägo till rån 1628. Kalmar Nyckel och Fågelgripp var de två fartyg som 1638 fraktade huvudparten av de svenska kolonialisterna till Nya Sverige. och Fartyget tillhörde då Söderkompaniet och det sjösattes 1625. Alltså. Mm. Oh, the Swedish Mayflower. Yeah. Ja, det var roligt faktiskt det där med, med Mayflower och Kalmar Nyckel. Och man... Bland de här målningarna som fanns som var lite liten på massa segelfartyg så, där, så... Då fick man intryck av två olika fartyg faktiskt. Konstigt. Det är mycket märkligt varför man la sig sån, gjorde sån, lade sån energi, eller la sig vinn om att det uttrycket. Alltså. Ja. Det där är ju väldigt märkligt. Alltså, kanske inte. Nej. Mm. Men det går ju tillbaka långt. Här. Vi kan ju konstatera det att Athanasius och Konstantin gjorde maktverktyg av kristendomen. Ja, men de var tvungna att göra om religion, kapa religionen rent ut sagt och alltså. förbjuda arianismen där. Marianne eller arier, det fick bli något annat dåligt sedermera. Verkar man visa varit samma svär bakom då kan man väl säga. Ja, har det har väl hållit i sig helt enkelt. så Kan vi gissa på. Mm. Ja och ja. Elmo, Ja, DDG 1000. Mm. Sankt Elmos Fire. Elektromagnetisk strålning. Mm. EMP-vapen. Mm. Det blir liksom inga direkta fysiska skador då. Nej, det blir inte. Det blir andra skador. Ja. Snart utanför strandbastun. Hemma vid går herr Bauer till det. Ja, det kan man kanske säga. Och, och, ja, kampanjen om en vit månad i januari möter motstånd i Frankrike, rapporterar Guardian. Ja. På ena sidan oroliga professorer, på andra sidan en stark alkohollobby med Emmanuel Macrons uttalade stöd. Eh, och vad man kan väl säga så här då, alkoholen förändrar ju ingenting hos individen, tar bara bort spärrar. Mm. Men, men är det inte bättre om individen lär sig e, eller leva mer sanningsenligt med sig själv genom att förändra sig själv och utvecklas som individ så att samhället kan utvecklas. Verkar inte det bättre? Uh -huh. ja, det behöver ju inte vara så att man krökar Halews MacRon. Han verkar ju säga att han dricker ett par glas vin både till lunch och middag. Och, och nu tar man lite som intäkt för alkohollobben som vill tjäna pengar. Jaha. Uh -huh. mm. Men om man släppte det där fritt överallt så skulle det väl inte bli så mycket med sånt där heller? Det där är ju konstigt. Det verkar som att man har varit jävligt på det där av någon anledning hela tiden. Genom hela historiens förlopp. Ja. Men märkligt alltså. Och barn och druckna får man höra sanningen och... och ja. Och, och, och då ska vi ta bort... Är det inte liksom så att... Ja men det är lite som det där med drottning Margarete där. Vi ska vara en grå massa. Här ska vi må jävligt dåligt också. Vi ska inte... Bara grundade i oss själva, i våra egna Men Du ska ljuga lite för oss själva. Är att en leva ett självbedrägeri som med viss naturlighet ändå bara växer eftersom verkligheten förändras på ett sätt som inte vi gör. Ja. Det verkar jävligt olyckligt att inte gå i takt med verklighetens utveckling. Det verkar snudd på dumt i huvudet. Men det kan ju vara fel, det vet ju inte jag. Nä. Och Det är ovanligt kallt i Sverige men rekordvarmt i världen. Det är lustigt med den här kylan tycker jag därför att... Ja... Det är det något annat med den här kylan nu? Den är torrare. Ja... Det verkar som att graderna är fler men effekten som biter verkar vara lägre. Det verkar vara så faktiskt. Ja... Jättekonstigt faktiskt. Mm. och, och Tayyip Erdogan har gri massgripanden av påstådda israeliska spioner. Ja, jag vet inte. Och 33, 33 stycken också. Ja, och, och Mossad då. De som har skapat Hamas. Ja. I Israel. Som aldrig varit eller aldrig varit en demokrati som alltid varit en diktatur. Nej. Jo. Det är den djupa staten som alltid har bestämt. Det, det är det ju. Det är ju väldigt konstigt det där. Ja. Och, och som sagt, jobbigt när spionavdelningens och hamnar i fel händer. Det kan man ju säga. Och, och ja. Mossads bankgironummer Eh, börjar kanske på 50 som andra svenska myndigheters görs har de två lustigkörarna Norberg och Eriksson då gått samman och skaldat där. Ja, det kan man väl säga kanske. Ja. Ah, ah. och, och det här med Alex Schulman och ja, ah, kommer ingen undan av oss tidens gång alltså. Mm. Jag vet inte vad jag ska säga om det, men det är ju det här betraktelsen av oss själva som är frågan. Och den här gången gör väl Alex Korman inte kanske ett eh, trevligt men alltså helt habilt hantverk som skribent i alla fall. Och varje gång jag hör skådespelaren Sam Neill prata om svenska, om hur svenska varje år konsumerar filmen Ivanhoe tänker jag att Madame i Thomas Tranströmers Vilda torget. Dikten börjar så här Madame föraktar sina gäster därför att de vill bo på hennes sjaskiga hotell. Samnil föraktar svenskarna för att de varje år vill titta på hans sjaskiga film. Det blir ju en tradition in i traditionen. Att Samnil ett par dagar innan nyår går ut, ut på sociala medier och häpnar och förfasas över den där gamla skitfilmen att den fortfarande finns och inte bara det att svenskarna tycks älska att titta på den på nyårsdagen. Alla svenskar hatar mig på nyår, säger Nil i en intervju och det är ju helt enkelt inte sant. Alltså det är han som då kidnappar den här Rebecca då. då. Så, som är något av så avancerat som judinna då. då. Det är oklart vad nu det egentligen är, men i alla fall. Då. Ja, jag har inte sett några aktuella tittarsiffror på några år, men jag gissar att det rör sig om max 100 000 svenskar som eventuellt hatar Sam på nyårsdagen numera. Ja, det är illa nog. Jag undviker årliga traditioner och upprepningar i möjligaste mån för allt som påminner om tid som går och jag reagerar negativt på tid som går. Jag håller mig borta från majbraser och dans runt midsommarstänger och allt av liknande upprepande slag. Men det är ju klart, ju närmare årslutet vi kommer desto svårare blir det mot jul och nyår blir allt så ursinnigt repetitivt och gemensamt. Det är som att vi sitter där tillsammans 10 miljoner svenskar och tittar på Kalle Ankas julafton. 500 000 gubbjävlar säger exakt samtidigt till sina barnbarn. En sån färg skulle man ha när tomtenissarna målar schackbrädet. Samma gubbar ska dock också informera barnen om allt det inte får se i tomtens verkstad. Tomten hade en svart docka, men den har Disney tagit bort och en jude som dansar kosack han försvann också, men kinespojken som dansar och reser på håret, där, ja, han fick tydligen vara kvar. Mwa. Ja, jag vet inte. Mamma skrattar högt och onaturligt. Jag fattar inte, begriper inte varför det är så roligt. Och sen lukt av krut, cigaretter och vin. Ehm, och så de tysta repetitionerna, det vi varje år funderar på men inte delar med oss av. Så Mussie Pigs ton på husvagnssemester när Långben matar kossan med hö från bilens förarsäte och han själv mjölkar kossan från husvagnsfönstret. Och när han har all mjölk så ropar de till Långben, låt henne gå nu. Han låter oförklarligt förebrående, låt henne gå nu. Som man tröttnat på Långben, en otäck liten ton av klander väcker oro i mig, år efter år, decennium efter decennium. Nyårsaftonens hysteriska upprepning började redan i barndomen. Same procedure as last year. Ja, frågar betjänten, grevinnan och svarar ja, same procedure as last as every year. Och så snavar han över lejonhud och mamma skrattar högt och onaturligt och jag fattar inte. Jag begriper inte varför det är roligt. Och sen luktar av krut och cigaretter och vin. Och pappa halkar över snön med dubbfria lågskor. Raketerna i handen. Var försiktig Allan. Han heter Allan Schumann. Alltså. Ja. När nyårsratten närmar sig kommer man inte undan. Det är den stora repetitionen. Och Det påminner om en annan tranström, Det är kort paus i orgelkonserten som börjar så här. Orgen slutar spela och det blir dödstyst i kyrkan. Men bara ett par sekunder så tränger det svaga brummanet igenom från trafiken där ute, den större orgen. Jag tänker på den varje nyårskväll när jag arbetar med igenom året och undviker allt som påminner om tidens gång. När jag äntligen har fått tyst på allt omkring mig som skvallrar om att vi ska leva och dö och det blir dödstyft med bara ett par sekunder för sen tränger ljudet av en nedräkning fram och utanför fönstret lyser raketerna upp i himlen. Nu kommer nyår, det är den stora åren vi hör där ute. Vi har flytt skickligt under lång tid men nu kommer ingen av oss undan. Nej, det är nog så självrannsakans tid är här, det har han alldeles rätt i. Och, och som sagt, det, det krävs ju det här med lite kontextuell förståelse för att kunna läsa ut vad de här... Eh, mm, ja, faktiskt alltså. Det kommer att bli speciellt. Och Ukrainas stora eu hinder rättssystemet är också speciellt alltså. Mm. Och väldigt, väldigt, väldigt märkligt det här. Stackars Jenny egentligen. Ja. Zelenskyja. Ja. Jag vet inte. Det där är ju lite tråkig historia. Mm. Får man nog faktiskt säga. Och den svenska juristprofessorn Mark Klamberg. Ja. Ja. Mm. Svenska rättssystemet. Ja, det finns en del att ta i, alltså. Mm. Och de rättsinstanser som ska handlägga de här påstådda förbrytelserna mot mänskligheten. Mm. Ja, det verkar som Ukraina har ju inget rättssystem värt namnet alls. Fast de har ett trium politiskt triumvirat. Ja. Det är ju konstigt alltså. som har hand om ekonomi och demokratiutveckling. Det verkar de ha gjort jättebra. Ja. Funkar de här ekonomi och demokratiutvecklingsgrejerna utan ett rättssystem? Tänker man så man skulle kunna Vi närmar oss någonstans en punkt där man kan säga sig hur misslyckad kan man bli med en uppgift som man åtar sig eller i vart fall inte motsäger sig ha? Mm. Ja, jag vet inte. Det är mycket, mycket, mycket speciellt alltså. Ja. Det här är liksom inte riktigt optimalt, säger han, herr Klamberg. Där ja. Många av krigsrättegångarna i Ukraina sker redan nu utan att är åtalade närvaro eller kanske vet om att han är misstänkt hem. Och är och och fortfarande befinner sig på ockuperade områden. Mm. Ja, det verkar ju vara lite sådär. Speciellt. Mm. Kanske man ska göra, kan göra så på annat håll eftersom man går med på det där. du inte det lite för jävligt? För det är väl så att vi har ju. Vi har ju ändå tre stycken. Vad ska jag säga då? Emissarier eller då? Mm. De har liksom ansvar för det här. Och om, om vi vidgår det beteendet hos Ukraina. Med Göran Persson, Carl Bildts och Jan Eliassons goda minne då på något vis. Är det så jävla lyckat det verkligen? Är det säkert det? Ja, det kanske är så. Men är det så att någon annan skulle kunna göra samma? Vi kanske inte ska beklaga oss då riktigt? Mm. Och så kan man ju säga så här om vi skulle då hypotetiskt få någon form av förvaltningsassistans här bibringad oss. ja... Men då skulle det bli riktigt svårt att hålla emot olika krav på utlämningar hit och dit. Äh. Och kanske man inte behöver då, eller man kan göra så här att man dömer dem då in absentia, i frånvaron, alltså, eller utan närvaro. Sen så ja, palmar man bara hem på dem härifrån. Då. Mm. Det verkar ju sällsynt speciellt som metodval. Mm. Men det verkar ju ändå upplagt någonstans för att det här ska bli så. Ja, vi hoppas att det inte behöver bli så helt enkelt. Och inflationen eh, börjar nu slå sina klor ordentligt. Alltså, det här är ju inte så bra för demografin eller den demografiska utvecklingen det är inte bra för samhällsutvecklingen heller. Och det visar sig att männen är faktiskt inte särskilt roade av det här. De har blivit så pragmatiska så det är bättre att, så att säga, köpa sexuella tjänster och så kan man skita i det där. med. Och, och där vill jag får man nästan säga så här, ja, är det kanske därför torskarna ska vara kriminella. Mm. Det blir inte lätt för kvinnor i gemen? Nej, det blir det ju inte. Så... Mm. Det verkar som att det blir som vi har sagt, alltså kvinnorna har väl i någon mån försatt sig själva i den här situationen också genom att inte protestera mot manligt deltagande i idrottssammanhang och så vidare, kriminalisera torskarna och och, och amerikanska undersökningar visar det här är, är liksom ja, hotet mot civilisationens stabilitet. Det är ganska påtagligt och det visar sig att utan traditionella familjestrukturer alltså, så följer många fula samhällsmässiga konsekvenser. Eller samhälleliga. Mm. För någonstans är det så här att det här med sörja för artens eller, ja, eller, ja, avkomman alltså Det där verkar inte så jävla tokigt att hålla tag i. Alltså. Jag tror att det är bra. Ja. Rollförebilder tror jag framförallt är någonting som man ska försöka implementera på de efterkommande. Varför? Och, och då ska man helst försöka lära av sina egna misstag. Och det kan man väl säga, så är det är väl ingen som är helt nöjd med sina ja, interpersonella prestationer i kärlekssammanhang över hela livet. Vad är det för jävla dumheter? Liksom? Det har ju uppenbarligen inte gått så jävla bra. Mer liksom. ja, än 50 procent av amerikanska kvinnor är fortfarande barnlösa vid 30 års ålder. Vid 35 års ålder minskar fertiliteten kraftigt och kvinnor har 15 procent att ens bli gravida och mindre än 5 procent ja chansen att bli mamma vid 40 års ålder. Alltså. Ja. ja, det är ju speciellt alltså. Och det här med feminister hävdar ju då att det här är en tid i livet och eh, en kvinnas liv då de borde bygga en karriär och ha kul. Alltså. Och Familjeliv säger de är ett fängelse skapat av patriarkatet, detta för att förtrycka det rättvisare könet. Företagsmedia och Hollywood underhållningen förstärker ofta sina berättelser och uppmuntrar till orealistiska livsmål. Ja. Propagandan har genererat vad många kallar för en kvinnlig lycka, lyckoparadox. Alltså, eh, undersökningen visar att ökad makt, tillgång till arbete och ansvar för kvinnor i samhället sedan 70-talet också har lett till en diametralt motsatt nedgång i den totala lyckan för samma kvinnor. Korrelationen antyder raka motsatsen till vad feminismen ursprungligen lovade och att ideologin har varit ett negativt netto, alltså utgjort ett negativt netto som nettoeffekt betraktad alltså. Och det här är ju sånt som hänger ihop med de här utvecklingsskedena i samhället som vi har beskrivit då idag. Att ja, men det här med Svendel eller det som Greider skrev om då och det som Alex Schulman uttryckte. För all del, alltså det går ju ihop nu hela tiden de här sakerna. Och ja. Och rädslan för misslyckat äktenskap är en aspekt som har den yngre generationen män på, på sin kant. Med, familjedomstolar som fortfarande till stor del gynnar kvinnor i skilsmässa, i alla fall i amerikanska sammanhang, vi vet jag har förstått saken. Jag vet inte riktigt. Och vårdnaden om barn. Men hur som helst, då, så här, detta är en anledning till att andelen äktenskap har minskat med 60 procent sedan 70-talet. Men hindret sträcker sig långt bortom skilsmässa och in i en kultur av kvinnliga rätt. Men det här med giftemål är ju trots allt bara en ekonomisk eller överenskommelse. Som sagt, om männen bara är ute efter sex då... Mm. Menar, då kan man ju säga så då blir det ju så att då kommer ju män och köpa sig sex. Det är ju bara så. Och, och någon, något annat blir det inte. Och då dör då, så att säga. Hela grejen ut då med samhället. Jag tror inte det är särskilt lyckat. Och ordet på gatan är alltså hoflation hofla, då, eller då, men, men hoflation på svenska då. Ja, och, och den dramatiska kostnadsökningen för män idag att upprätthålla en relation med en kvinna, medan kvaliteten på kvinnor fortsätter att sjunka, det vill säga det är en ökning av kvinnliga förväntningar kontra vad de kommer med till bordet alltså i ett förhållande då man ska göra den här ekonomiska förhandlingen. Då. Vad är det här för någonting då? Du får knulla på lördagar och liksom mellan 9 och 10 eller vad det nu är. Sådär och man kommer överens om då. Mm. Och då visar det sig att ja, månadsekvationen talar ju inte för att ha någon relation i den meningen då. Sådär, för då är det skitsamma liksom. Mm. I övrigt kanske inte fanns något som var så särskilt tilltalande. Mm. Nej. Det är ju lite så man måste börja tänka också. Man får vara lite kallare och klarare helt enkelt. Men det är för allas bästa alltså. Därför det verkar ju precis som att det blir bara tok av allting nu det här med kvinnorna och deras genusroll i det här. Jag vet inte, det verkar som hela begreppet i, i, eller det här är konstigt alltså. Mm. Med andra ord brukar kvinnor från det förflutna ha något att erbjuda bortom sexuellt umgänge från större femininitet feminitet, större potential för moderskap, mindre stridslystnad och narcissism, samt en överlägsen förmåga att uppfostra barn och underhålla hem. Sådana egenskaper är mycket attraktiva för män även efter 60 år av utbredd feminism, men ses som obefintligt bland kvinnor under 30 år, 2023 alltså. Och det bör kanske noteras att den här horflationen verkar vara direkt kopplad till progressiva influenser och inte alla kvinnor faller i den här kategorin. Tyvärr identifieras 71 procent av unga kvinnor i USA då, med progressiva övertygelser till skillnad från unga män som bara är 53 progressiva. Det bör också noteras att progressiv idag betyder något mycket annorlunda än vad det betydde på 1990-talet. Eh, ja. Och som sagt, det där är ju Marie alltså. Mm. Och vad feminismen har gjort är i huvudsak att överdriva kvinnors naturliga benägenhet att söka upp mer produktiva män, samtidigt som de överdriver, överdrivas, överdriver deras känsla av självvärde och gör dem olitliga. olidliga. Kvinnor har inte något egentligen att erbjuda. Kvinnor som kvinnor som inte har något att erbjuda har inpräntats med storhetsvansinne. Alltså. Ja, så mycket frågan vad tar du med till bordet, förhandlingsbordet så hånas man åt. Jag är bordet, i deras svar. Ja. Det finns inget botemedel mot denna nivå av narcissism, förutom att nå botten, då, vilket är ett resultat som västerländska kvinnor och samhället som helhet snabbt närmar sig nu. Då. Och problemet är inte så historiskt förankrat som man kan tro. Alltså. Och, och ja, om den största skadan skedde inom ramen för en eller två generationer kanske ett botemedel kan tillämpas i nästkommande generation redan. det mm. så får man nog säga, Jag får hoppas det i alla fall. Det där är ju inte så där äh, jättekonstigt alltså. Jag blev av makarna Myrdals hem egentligen? Blev det så bra? Och, och det här med vår feminism har gjort det svårt att nå unga män då i omni. Det har nog lite, känns lite som att det här, men man har med varandra att göra ändå alltså. Det har blivit lite snett helt enkelt. Och, och det är ju naturligtvis att var och en i sin egen lyckas med. Det är ju så eftersom vi bara kan uppleva våra egna känslor. Och Vi kan bara utveckla oss själva som människa. Mm. Sådär. Ja, det här är ju lite udda men det är som sagt det har med själv bilden att göra. Det har med saken. Mm. revidera självbilden. Ja. Mm. Ja, kära ni. Det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Helt otroligt och återigen ett stort tack för alla gratulationer idag på födelsedagen. Jättesnällt av er, verkligen ja, jag tror vi kan se fram emot en fantastisk tid nu helt enkelt. Bland trädrakar och hej och hå liksom. Mm. Sager och fabler och så vidare. Med det så önskar jag er en fantastisk pig lördagskväll. Och ja, Conny jobbar jag och eh, han ska vara med på reda enligt plan då. Och som ni märker så blir förskjutningen allt mer åt det här med självbildsrevisionen. Och det ska ni tänka lite på nu tycker jag. För det, ni ser hur medierna faller på i det här. Mm. Mm. Faktiskt. Och minst det här med Änglagård, Sista dansen. Mm. Nionde kompaniet. De stämningar i samhället som förmedlades. Minns Hedebyborna. Mm. Ja. Han som, polisen som gjorde inspektion där på Stadshotellet var ju rolig också. På kommer jag ihåg. Ja. Mm. Mm. är fantastiskt. Det måste jag säga. Fantastiskt att få göra det här med er och med det så önskar jag er en trevlig pigg som sagt var och så hörs vi senast på reda.